Idag ska vi arbeta med tankekartan till texten fika från språkvägen B. Du kan också arbeta med grammatiken på internet med övningsmästaren. Du kan träna mer på övningsmästaren. Språkvägen för SFI-kurs B, övningsmästaren. Länken finns under video. Här kan du välja på stan, fika. Här finns ljudfil du kan lyssna på hela texten. Träna ordföljd, verb, substantiv och adjektiv, ordkunskap. Och så kan du träna på att skriva diktamen. Gör det! Lyssna på texten och titta på tankekartan. Träna sedan att berätta själv med hjälp av tankekartan. Fika. Han fikar. Vi fikar ofta i Sverige. Vi fikar på förmiddag, på eftermiddag och på kvällen. Vi fikar hemma efter maten. Vi fikar eller framför TV:n. Vi fikar med vänner på ett café eller med arbetskamrater på jobbet. Vi dricker många koppar kaffe varje dag. Vi dricker det svart eller med mjölk. Vi dricker det med eller utan socker. I Sverige dricker vi för 4 miljarder kronor per år. I Sverige fikar vi för 4 miljarder kronor. Vi äter en kaka eller en bar. I Sverige fikar vi för 4 miljarder kronor per år. Vi dricker kaffe eller te. Vi äter en kaka eller en bulle. Vi ringer en vän. Ringer en vän och frågar. Ska vi ta en fika? Vi fikar och pratar om jobbet, om vädret eller kanske om livet. Nu är det din tur att berätta. Lycka till!